Hej, jag heter Annika och jag har den här kanalen som heter I en by på landet. Och den handlar vanligtvis om trädgård och odling och stickning och allt möjligt sånt där som jag är intresserad av. Men nu så kommer jag att göra några avsnitt här som handlar om släktforskning. Och du som inte är intresserad av det, du kan hoppa över det här. Men du som har hamnat här i den här filmen just därför att du är intresserad av släktforskning, du kan fortsätta. Och nu är det februari 2021 och det här är första avsnittet jag spelar in. Men om du kommer in lite senare här och har hamnat här så kan du trycka här nere där det står I en by på landet och då kommer du till startsidan och så finns det ett ställe där det står spellistor och då kan du klicka där och sen söker du upp den lista som det står släktforskning på och då kommer du att se alla de avsnitt som samlas just där. Så nu tänkte jag i det här avsnittet rikta mig till dig som har ärvt en släktforskning. Du har en släkting eller någon annan person som har släktforskat kanske för många år sedan. Och nu när ni går igenom det här hemmet så hittar ni denna släktforskning. Vederbörande kan inte igen längre svara på frågor. Kanske gammal, dement eller har gått ur tiden. Och nu så ångrar du att du inte frågade lite mera eller lyssnade när den här släktforskaren ville berätta om detta som han eller hon var så uppfylld av. Men nu står du med de här pärmarna och kanske en gammal dator och så vet du inte hur du ska tolka det som finns där. Då tänkte jag ge dig lite tips. Det är ju så här att man kan ju lägga upp de här anteckningarna och sånt på olika sätt. Men om jag berättar lite hur jag gjorde i mitten på 90-talet när jag började släktforska så kanske du kan få lite ledtrådar och förstå lite mer av det där materialet du har hittat. Du ska ju vara medveten om att det är väldigt mycket arbete som är nedlagt bakom det här materialet som du har hittat. Nu för tiden så sitter man hemma vid datorn och på nätet och släktforskar. Man har fri tillgång till Riksarkivets digitaliserade kyrkböcker och sånt. Men förr, då satt man kanske på biblioteket eller släktforskarföreningen hade en lokal. Eller i ett arkiv, ett landsarkiv någonstans i landet. Och så tittade man i en sån här förstoringsapparat, stor maskin. Och så fanns det rullar, filmrullar då. Man fick sitta och veva där och söka sig fram i en kyrkbok. Sen så kom de här lite mindre mikrofischkorten. Och de la man då i den här förstoringsapparaten och så fick man också leta sig fram på det man skulle upptäcka. Och nu så sitter man då vid datorn. Så att tänk på det innan du kastar det där materialet. Det är massa arbete nedlagt och när ditt intresse har väckts så kommer du att tycka att det här är väldigt intressant, det som är gjort. För det första så kanske du ska kolla, finns det en gammal dator som du kan skaka liv i? För det är då troligt att det finns ett släktforskarprogram i den datorn. Och det kanske finns disketter som man hade förr. Eller CD-skivor. Eller så ligger det här materialet på hårddisken eller på någon extern hårddisk eller något sånt. Nu kanske ni redan har hunnit att tippa iväg den där datorn till tippen eller återvinningen. Eller den är så kaputt så det inte går att få något liv i den. Ja, det finns ju sådana som kan skaka liv i sådana saker. Det är ju inte jag så insatt i, men kanske det finns någon i släkten som ni kan fråga eller så. Eller något företag, någon firma som kan det där. Om ni
anser det värt att undersöka vad som finns i den. Annars så finns det förmodligen en rad med pärmar. Och jag tänkte visa lite mitt pärmsystem och hur jag har lagt upp det här. Förmodligen så finns det i pärmarna någonting som kallas för ansedlar, och det kanske står som en rubrik, ansedel. Det kan vara något som ni ser är köpta ansedlar, alltså man köper och så fyller man i. Kanske för hand eller på en gammal skrivmaskin, eller också så är det någonting som är utprintat ifrån en dator. I början så skrev jag för hand till och med. Och sen så skrev jag faktiskt egna ansedlar på datorn. Så gjorde jag då. Och vi ska titta lite närmare på mina ansedlar och den numrering som jag har gjort. Så kanske du får lite vägledning. Här är en av mina pärmar, och det är för min farmor och farfar. Och inledningsvis så har jag gjort här då innehållsförteckning för flikarna. Herman Björk var min farfar, och så står det hans förfäder och så berättelser. Jag har gjort berättelser det jag har kommit fram till, men det är ju inte alla som har gjort det. Sen i andra fliken så är det ansedlar, och i tredje så står det ättlingars ansedlar. Det är ju så här att när man kommer in i det här så jobbar man ju inte bara med raka led, liksom farfars föräldrar, deras föräldrar och så, utan man avviker ju lite när det gäller syskon också. Jaha, vart flyttade de syskonen, och vart hamnade de, och vilka barn fick de? Så att det kan breda ut sig och utveckla sig hur mycket som helst. Så jag skriver bilagor där, och så står det då Signe Björk, där min farmor, och berättelser och ansedlar och ättlingars ansedlor och bilagor. Vi hoppar över berättelserna och så tittar vi bland fliken ansedlar. Och här har jag gjort ett personregister. Jag är faktiskt lite osäker på om jag har gjort det här själv i Excel. Eller jag tror att jag har gjort det. Och i bokstavsordning och så här då. Som vilket papper man kan hitta de här på. Vi bläddrar vidare. Det är ganska många människor det handlar om. Och det här kommer jag nu då till min farfars far. När man börjar att göra en organisering av alla dessa personer så utgår man ju ifrån någon. Jag har utgått från mina far- och morföräldrar och satt dem som första namn. Och de kallar man ofta för proband. Och sen så går man liksom generation för generation vidare. Eftersom jag har släktforskat på många grenar då, så har jag satt ett A på den här min farfars gren. Sen har farmor B och morfar C och så vidare. Här står det A2. Det betyder alltså att min farfar Herman, han har A1. Och det här kan man göra lite olika när man börjar. Men du kommer snart underfund med systemet. Så A2 är ju då Sven August Eriksson Björk. Och så står det att han var född den 28/3/1843 i stugan Ekelund under Berga i Västra Eneby. Och Västra Eneby är ju då socknen, som man sa förr. Nu säger man församling. Och Berga, det var gården som den här stugan låg under. Ekelund hette stugan. Och så var han bosatt i Drilla sen i Kärsta socken. Yrke har jag inte skrivit något. Men han var sån här diverse arbetare som han var för. Han dog 16/3/1932 i ålderdomssvaghet. Och så övriga upplysningar, det är sånt som jag har hittat noteringar i. Husförhörslängden, och så det Frejd, och det betyder att han var arbetsam, alltså han var en duktig arbetare, omtyckt på det sättet. Sen har jag skrivit hans far och mor här då, och då ser ni att då har jag satt A4 på hans far.
Det här betyder att Sven Augusts fru hade A3 och Sven Augusts far har då A4 och hans mor A5. Och då kan man tänka sig att då, ja, Salomon Erik Björks, hans föräldrar, de hade A8 och A9. Så att det liksom dubbleras där. Och så står det när de är födda och döda. Och sen här står det ju nu då Sven Augusts fru. De gifte sig 7 november 1879. Och så gifte han sig då med Carolina Alexandersdotter. Och hon född och död. Och sen är deras barn här som är uppräknade. Och där har vi då min farfar, Frans Oskar Herman. Och nästa sida då, då har ju Carolina Alexandersdotter gift Björk fått en egen sida. För hon har ju då sina egna föräldrar där då naturligtvis, som då har nummer A6 och A7. Och sen barnen är ju de gemensamma, så att de är ju de samma. Ibland så fanns det ju barn före äktenskapet och då står ju de naturligtvis bara, om hon nu skulle ha haft det, barn före äktenskapet, så står det ju naturligtvis bara på hennes ansedel eftersom inte den hon gifte sig med var far till dem. Ja, och så kan man bläddra vidare. Här har vi Salomon Erik då, som var Sven Augusts pappa. Och han var gift 3 gånger där, ser ni. Och sen har jag lagt till här då lite extra noteringar. Hans andra fru står det, hon dog i en bröstsjukdom och hennes far lär ha varit grenadjär, hade prästen skrivit. Och den tredje frun, Johanna Persdotter, hon dog i lunginflammation, men hon har en odäkta dotter, står det där också. Och sen har jag inte forskat vidare på den dottern. Om vi tittar vidare här på Salomon Erik Björks ansedel, det är ju alltså då min farfars farfar. Han med de 3 fruarna. Så kommer vi ner här till de 3 barnen. Johan, Petter, Matilda, Kristina. Och sen Sven August var ju då min farfars far. Men det är ju intressant med de andra. Vad hände med dem? Johan, Petter till exempel. Det står, har jag noterat här. Han har flyttat till Kärsta. Och så är han dömd också här. I Kinda häradsrätt. Och när han flyttar så får han försiktighetsbetyg. Och sen flyttar han runt. Ofta innan de gifter sig så flyttar de mycket. Och sen så ser ansedel A4-1. Och A4-1, det utgår ju från den här, var ju A4. För Salomon Erik Björk. Och att jag har skrivit A4-1, det betyder att det var äldsta barnet till honom. Och då ska vi titta på, då bläddrar vi här. Och här hamnar vi på A4-1. Och här är ju då alltså brorsan till min farfars far. Och då har jag ju skrivit noteringarna om honom här och hans föräldrar då, som vi känner igen där. Salomon Erik och Maja Lotta Persdotter. Den han gifte sig med. Och så hans barn. Och då ser ni på, då har jag fortsatt att forska om en del av hans barn. Så då har Johan Adil, kallades han. Ibland står det Adolf. Då har han fått en egen ansedel. Då har jag en generation, säger vi framåt i tiden. A4-1, det var pappas. Och så 3, han är nummer 3 i barnaskaran. Och då har han fått det numret. För att jag ska hålla reda på vilken släkt och vilken familj han hör hemma i. Och likaså hans syster där, hon har fått A414 för hon är 4:e i barnaskaran. Och så vidare. Och så var det många barn som dog tidigt. Här är bara en 4-åring, ser ni. Det ser man ofta i släktforskningen. Jag har ju mycket andra papper i den här pärmen också. Det här är till exempel i Östergötland. Så i Vadstena landsarkiv så fanns det faktiskt en del
man ska säga, inledningsord till bouppteckningar. Och det var ett sätt att komma underfund med släktingar. Och här har jag då min första björksläkting, Johannes Björk. Och så står det här då om att det var, man samlades till bouppteckning och lämnat efter sig förbemälte änka och två stycken barn. Nämligen myndiga sonen Erik, han Erik, vi har pratat Salomon Erik. Och omyndige sonen Alexander, 9 år. Vars rätt och bästa bevakas av hemmansägaren Nikolaus Danielsson i Berga. Även, vad står det, även lovat bliva laga förmyndare. Och så står det inte uppräkningen här, men det här är ett sätt att hitta släktingar. Var tog de vägen, var bodde de när föräldrarna dog? Så kan det ju finnas sådana här papper också med gammal stil. Det är så på landsarkiven så kan man beställa och betala för utskrifter. Och det här är då utskrift ifrån den här bouppteckningen som vi såg inledningen till. Av Johannes Björk. Och det här kan man ju tycka är väldigt svårt att läsa. Men med lite träning så kan det gå bra. Och jag kommer att göra en del avsnitt här om släktforskning. När det gäller att läsa ifrån kyrkböcker och ifrån såna här bouppteckningar. Och lära sig de olika bokstäverna. Det är som att lära sig på nytt igen. Lära sig att läsa. Och speciellt för den som inte har lärt sig den här gamla skrivstilen i skolan så kan det vara lite besvärligare. Men som sagt, jag kommer att återkomma om det i kommande avsnitt. Här har jag då också en antavla för min farmor, Signe Björk. Och det här har jag gjort utskriften på och det är ju farmors förfäder då. Och då ser ni där att då började med proband, står det då i utskriften där. Och sen så kan det vara lite svårt att följa. Men ska vi se, där står hennes far. Och så står hennes farfar och hennes farmor där. Och sen så går då generationerna vidare här några steg. Sen kan det då naturligtvis finnas massa anteckningar så här för hand. Och det kan vara lite rörigt ibland. Men det kan vara värt att spara också. För när du har kommit underfund med det andra så kanske du upptäcker saker i dessa anteckningar som kan vara av intresse. Här har jag satt dit en dödsannons. Och så har jag printat ut mycket av mejlkontakter med ja, släktingar och släktforskare som jag upptäckt genom släktforskningen. Så här kan också en sån antavla se ut. Den är lite finare utskrift. Och så här gjorde jag själv på datorn då genom att göra rutor och göra antavlor på det sättet i början. Här är en annan utskrift, det är faktiskt för min svåger, han har släkten uppe i Norrland. Och då ser ni att det står generation 1 där. Och då har jag utgått ifrån någon annan person då i hans släkt. Och så står det F, då betyder det far. Och så gift. Gift. Och så barn i första gifte står det där, ja. En hel massa. Och där hamnar vi på mor. Och så kommer generation 2. Då står det FF, då är det farfar. Och barn. Och där hittar vi farmor. Och så kommer MF, det är morfar. Och så vidare. Det handlar ju mycket om att veta vem man utgår ifrån. Är det den närmaste släkten, far eller farfar? Eller är det längre tillbaka i släkten som man gör en släktutredning.
Jag hoppas att du får lite nytta utav den här genomgången som jag har gjort i en av mina pärmar och att det ska ge dig lite tips om hur det kan fungera. Och jag hoppas att du ska uppskatta det arbete som är nedlagt av någon av dina släktingar. Jag återkommer alltså med flera avsnitt, bland annat om då hur man läser i gammal stil i kyrkböcker. Ha det så bra och så ses vi snart igen. Hej då!